välkomna till Corona TV. Världens första gång detta programmet sänds och det är dessutom live. Det är alltså direkt sänt i detta nu om klockan är någon minut över 7 vill säga. Du inte ser senare på webben. Om jag gör så här just nu så är det samtidigt i verklighet. Det är ganska fantastiskt att tänka sig. Jag har inte kollat upp det men jag tror att detta kan vara världens första direkt sända webb-tv. Vi får kolla upp det sen. Corona-tv, det har kommit till för att en mängd artister, komiker, tekniker, kulturarbetare blev arbetslösa i ett dråpslag. Över natt i princip hände det och det är till följd av ett mystiskt virus som cirkulerar där ute i luften. Det kallas för corona eller covid-19 och ni är nog bäst i att lägga de här orden på minnet, för det kommer förmodligen dyka upp en hel del i media och nyhetsrapportering framöver. Så tänk på det, kom ihåg vad ni hörde först. Corona TV, rykande het samhällsinformation. Det här programmet på riktigt blev möjligt för att några människor har dragit igång något som heter Culture Stream Malmö. Och hit kan människor vända sig. Det finns en studio, det finns massa duktiga människor. Och det finns artister som har fått gig inställda och spelningar som inte finns till längre. Och för att de ska kunna genomföra de här ändå så har de här människorna dragit igång det här Culture Stream Malmö. Så att det kan hända i alla fall. Programmet är till skillnad ifrån HBO, Netflix och Kungens inlogg på Happy Pancake helt gratis. Det kostar ingenting att kolla på Corona TV. Ni kan titta. Ta åt er allting som vi gör och sjunger och spelar och säger här. Och ändå kanske med andra handen beställa någonting som kostar någonting någon annanstans. Det gör ingenting. Ni får ändå titta. Det är gratis. Ni får också donera pengar om ni vill. Men det är helt frivilligt. Och jag vet inte om det kommer upp någon slags textskylt nu eller senare. Men det går alltså att swisha ett bidrag. Och om det kommer in några pengar så kommer de här pengarna delas efter att det här försöket vi håller på i 2 veckor ungefär med olika konserter och program och så kommer pengarna delas lika mellan alla som har varit med. Men det är inte bara artister och kändisar som drabbas av den här krisen utan vi har ju hört om krogar, hotell, kaféer som har gått i konkurs de senaste dagarna och det sprider sig från bransch till bransch. Jättefort. Jag cyklade genom stan igår och såg faktiskt 2 olika mattaffärer som hade liksom total utförsäljning av sitt lager. Så att krisen har kommit även dit. Det var upp till 70% på orientmattor. Så gör vad du kan. Stötta din lokala matthandlare. Köp en Täbris kanske. En Kelly-matta. Det får du bestämma för. En Gabé kanske. Jag vet inte. Men alla gör som sagt sitt för att anpassa sig just nu. SVT de har lagt ut massor med repriser av gamla program. För att de som är hemma ska kunna titta. Liksom, sjuka människor, karantänade människor så här ska ha någonting att göra på dagarna. Jag såg att den här 80-talsklassikern Gäster med gester ligger ute nu att titta på. Vilket sänder lite dubbla signaler tycker jag i och med att deltagarna i programmet var liksom i riskgruppen dö under sändning redan för 30 år sedan. Även om det var kul att se Inga Gill och Jarl Borsén stå och fäkta med varandra. Så kändes det, de höll inte distansen riktigt. Vi har fått in ett brev redan till redaktionen trots att vi inte har varit igång så länge. Det står så här. Hej Corona TV, hej. Jag heter Eskil och jag undrar om jag tillhör en riskgrupp eftersom jag är över 60 år och har symptomet vikingasjuka. PS frågar åt en vän inom parentes som heter Rosa och bor i ett stall. Eskil, vikingasjukan är inte en guldbiljett till riskgruppen. Däremot så ska vi lägga till såklart att det är alltid viktigt att hålla avstånd till husdjur bland annat. Det finns massor med restriktioner just nu, men inga restriktioner om att be husbandet spela den allra första. Välkommen in, kära gästerjingeln. Därför ber vi husbandet spela. Välkommen in, kära gästerjingeln. Anders och Måns i Corona TV. Välkomna, välkomna. Hej!
Hej! Tack! Jag tog med mig eget glas. Skulle man inte ha gjort. Ja, det beror på vad ni vill dricka. Ja, ja. Hur är läget? Det är bra. Det är bra. Ja. Det är bra. Vi ska inte kramas och sånt. Vilken hälsning kör ni? Har ni en coronahälsning? Nej. Nej, det får vi ju inte veta. Nej, men vi kan ju kramas. Vi lever ju ändå så tätt på varandra. Det är ju kört. Okej. Okay. Alltså, vi delar ju alla virus. Ah, ja. Ja. Okay. Även vanliga virus. Okej, jag visste inte det. Nej. Men jag öppnar en flaska under tiden. Men ni har alltså inte någon sån... Man kan göra så eller med foten och sånt, men ni har ingen... Jag är uppvuxen på landet och där hälsar man på varandra med en uppåtnick. Jaha. Man tittar på varandra och så nickar lite så. Okay. Så gör vi. Så. Trevligt. Ja. Nu poppar det så. Ja. Ni får gärna hälla upp lite där. Ja, kom och gör det. Vill du också ha, Valle? Jag kan ta en liten klunk, absolut. Hälla upp här då. Ja, men hur mår ni? Är ni friska? Vi är friska och det är väl det viktigaste. Vi är lite deppiga för att vi var ute på turné och den ställdes in. Men så länge man är frisk får man väl vara nöjd och glad. Ja, men vill ni berätta lite? För jag vet att ni hann ju börja spela en föreställning som heter... Så funkar det, The Show. Yeah. Jo, men så det som också blev så konstigt, alltså, för det rullade på och så gick det så bra, så hade vi så roligt och sen så kom det här då. Och sen så hamnade man i någon mellanläge där man tänkte, det här borde vi kanske inte göra nu då. Och så fick man och så visste man inte och så blev det lite konstig stämning på slut. Alltså, så här. Mm. Ja, men vi höll på ett tag när vi kände att det var kanske det moraliskt rätt hade varit att ställa in. Ja, okay. Men vi kunde inte göra det för, på grund av ekonomin. Då, att vi hade hur hänger det ihop med ekonomin? Jo, men även om det bara är vi två som står på scenen så är det väldigt mycket människor inblandade. Det är en regissör, scenograf, kostymör. Vi har hyrt på jättemycket teknik. Vi har teknisk personal som kör föreställningarna. Vi har hyrt bilar, vi har hyrt lokaler och det fanns lokalhyror. Förlåt, vad det är. Så supermånga inblandade. Ja. Så om vi bara hade ställt in så hade vårt lilla företag kursat och då hade inte dessa människor fått betalt. Så vi försökte köra på liksom så länge vi kunde. Ja. Men till slut så var det inte hållbart längre. Så då vi hann spela 20 av 40 föreställningar. Mm. Och då är vi ändå lyckligt lottade för vi fick ju spela 20. Ja. Mm. Så att, vi ska gnälla minst. Eller vi kan säga att det var synd kan vi säga. Ja. Men det finns ju många som har fått hårdare. Men så kan det alltid någon som har det värre. Men kommer det, vad händer med de sista 20 föreställningarna då? Är det bara kört? Vi flyttade fram några till juni och de hänger väl löst. Ja. Resten får vi spela i höst. Okay. Och de hänger väl kanske också löst. Det är osäkerheten. Ja. Jag tycker många återkommer till det. Att det är osäkerheten som är det jobbiga. Ja. Om jag visste att jag inte har några inkomster nu i 4 månader. Då hade jag kunnat planera efter det. Men om detta är liksom att jag inte har några inkomster i 9 månader. Mm. Man vet det inte är ju jobbigt. Nej. Ja. Det är skönare att sitta i fängelse när man vet när man kommer ut. Ja, så att säga. Ja. Precis. Ja. Så exakt. Ja. Ett tidsbestämt straff. Det är vad vi alla vill ha. Ja. Precis. Men vad kan man vänta sig för stöd, tycker ni? Vad är rimligt att staten ska göra för företag som är i kris? Ja, jag tycker att det är rimligt. Vilket ansvar har staten? Jag tycker att det är rimligt att staten försöker undvika att små företag går i konkurs. Eller vilka företag som helst. För att när man väl har kursat så kan det vara svårt att komma igång igen, då kanske man vill ju inte att det här ska bli en depression. Man vill ju att ekonomin ska studsa tillbaks upp igen. Mm. Och att staten då går in och stöttar stora och små företag så att de inte går i konkurs och inte, framförallt inte måste avskeda massa människor. Just det tycker jag är rimligt. Ja. Att staten gör sitt bästa för det. Jag tycker det är jättesvårt att veta vad som är rimligt. Ja. I och med att alla sitter tajt. Mm. Och nu sitter vi och säger lite så här, vem skriker mest? Nu alla som jobbar med kultur eller jobbar kring. Det blev ju så. Men snart sitter ju alla tajt. Så ja, det är svårt. Ja. Jag vet inte. Nej, det är precis. Ingen vet. Nej. Finns det någonting... Finns det någonting positivt som liksom... har kommit ut av detta eller kan komma ut?
Men det här, kolla på detta. Det är massa här, nu syns ju inte alla, men nu leker vi lite tillsammans här och så får vi försöka hitta på något nytt. Och man kan varje gång det händer något sånt här som är hemskt så är vi så glada för att vi går samman och så här, vi gör det tillsammans och så. Men sen så syns det att man glömmer bort det så snabbt sen. För sen blir det som vanligt om man får folk bara äta sin fläskfilé och gå till jobbet. Så. Men det är ju fint om man kan komma ihåg. Om man kan liksom spara detta nu då och komma ihåg det lite. Om för miljön så är det ju helt fantastiskt bara för miljön och klimatet. Nu var det ju inga delfiner i Venedig. Nej. Nej, Nej men andra positiva effekter. Ja, precis. Och sen så spelade jag häromkvällen Alfapet med min familj. Det är positivt. Och då tog vi upp den här lappen när man skriver poäng. Och då såg jag att senast vi spelade Alfapet tillsammans var 2002. Vilken kris var det då? Ja, men om det var 2009 borde det kan vara mer förklarat. Men 2002? Ja! Hur gammal var din dotter typ 1,5 år? Ja, precis. Då vann du. Nu hade jag inte en chans. Det var bara du och din tjej som spelade. Ja, men precis den gången. Nej, men att man tvingas umgås med sin familj är positivt kanske. Ja. Jag har sparkat fotboll då. Ja. Bra grejer. Ja. Vad är ni mest ledsna för att det ställs in av OS och Melodifestivalen? Melodifestivalen. Va? OS. Lätt Melodifestivalen. Nej, för Melodifestivalen är också en sån här, det är en så fin brasa. Brasa. Alltså det är en så fin brasa som man säger, alltså vissa hatar den och vissa älskar den och vissa alla kollar samtidigt på elden. Och alla kan prata om det dagen efter. Det jag tror att Melodifestivalen det är väl OS också fast för hela världen. Det är inte alls utspritt över hela, ja, jag tycker OS är en bra brasa också. Ja. Jag tycker OS. Jag bytte. Jag tycker Melodifestivalen. Snyggt ändå. Ja. Men i era egna liv då? Är någonting som, har ni börjat dricka vin på dagtid? Och liksom, och på jag går inte upp på sängen, jag har en bag-in-box istället. Jag dricker vin varje dag. På riktigt. Jag har också druckit mycket mer än vad jag brukar. Jag också badar väldigt mycket mer. Bada. Igår fiskade jag upp en cykel från havsbotten. Ja. Som jag ska laga imorgon. Jag skulle laga den idag, men de har inte längre cykelreparationer på min lokala butik. Jag sitter bara på min skärm. Med cykeln, var det luft kvar i däcken? Ja. Och i så fall var den liksom upp och ner då? Nej, den låg fastkilad under en sten. Oj, ja. Den kanske skulle vara där. Någon har lagt den där för att ingen skulle ta den. Ja. Men då får de ju höra av sig. Jag lägger lite bild på internet. Ja, men det är bra. Kan man säga det? Saknar du en cykel, hör av dig till Anders. Har du någon gång blivit av med en cykel? Jo, ja, men sen är det. Man får ju sysselsätta sig. Får man lite panik. Det är alltid bra att vara lite rastlös. Ja. Så man får lite gjort. Bra. Jag har inte fått något gjort. Jag har bara suttit på min skärm och kollat på memes. På spelat Alfapet, druckit vin. Jag vet fortfarande inte vad alltså, så här memes. Jag tror fortfarande att det är sådana här. Jag vet vad det är. Jag vet vad det är. Det är bara det att jag tänker alltid att det är såna här filmer som är bara där det är liksom sådana som var på. En gif. Gif, ja. Men är memes alltid rörliga, Måns? Eller kan det vara stilla? Herregud. Jag vet inte. Ska vi behöva ta det här? Ja. Det är något som folk går igång på och bygger vidare på. Okay. Även ett nytt ord man använder. Det behöver inte bli arg. Är en meme. Det behöver inte. Nej, men herregud, det har funnits här i 10 år. Först sa jag meme. Så tänkte jag att det är ett minnes. Det har med memory att göra. Så otrevligt det blev. Det Richard Dawkins heter han så. Han myntade detta i en bok 1976. Oj. Så det funnits länge. Oj. En liten idé som tar fäste. Han var tidig. Mm. Ja. Hur länge har ni känt varandra? Ni två? Sen 1996. Okay. Så vi har känt varandra längre än vi inte har känt varandra. Ja. Inte, om man tittar på Big Bang och så, men mer än halva av våra liv. Tycker ni att ni känner varandra bra? Superbra. Ja? Ja. Jag har förberett några frågor. Jag tror att man är den som jag känner bäst av alla människor i hela världen. Oj. Ja. Någon gång har jag sagt att vi känner varandra bättre än vi känner oss själva. Oj. Ja, tänk på den. Ja. Är det som den när kryddan klär ut sig till Birgitta Dahl så är han mer lik Birgitta Dahl än Birgitta Dahl själv. Ja. Det är samma. Exakt samma. Parallell där. Exakt samma. Men, ja. Jag tänkte att vi ska leka en superenkel lek och det är att jag säger ett påstående. Ja. Ska man hålla upp skon? På bröllop håller man alltid upp skon. Jaha, nej, ni ska bara peka på varandra. Okay. Ni behöver inte ta av er skorna. Nej. På sig själv. Även om vi har en fläkt här inne. Ja. Så här då. Han har lättast att somna.
Det är lite roligare om man bara gör snabbt. Yes. Okej. Okay. Okay. Ja. Det är mer effektivt tv. Måste aldrig varit på bröllop. Jag är föredrag att man tänker efter och ger ett korrekt svar. Snarare än att man bara kastar ut sig. Men då kan du vara med i Agenda istället. Ja. Ja. Han gick ut ur studion i vår tv. Okej. Okay. Han kan byta fläktremmen på en Fiat Panda. Fiat Panda? Han har mest pengar. Nej, det är jag som har mest pengar. Inte nu när börsraset och allt. Nej, nu har jag inga pengar. Det är mest jag. Okay. Men pengar och porslin är inte samma sak, förlåt. Ja. Han sjunger bäst. Vem är det som har spelat musikalroller? Men Måns sjunger mycket, mycket bättre än mig. Okej, okay. Ja. Så är det några kastar där ute och hör av att det är Måns. Hör genast av er. Ja. Måns, hästen av vecka. Om du bara får en skola, jag räcker med 2 månader, sen kommer du sjunga röven av Peter Jöback. Ja, men, jävla, på riktigt. Peter Jihde. Vassom du höll på att säga. Ja. Men det är väl superbra. Detta? Är du sångpedagog eller kastare och också har fått uppsagt från alla giggan av till Måns Nilsson. Där finns det resurser, kan jag säga. På riktigt. West Side Story hade jag velat säga. Vilket gäng hade du varit med i? Förlåt. I West Side Story. Ja. Vi kan ta det sen. Ja. Okej. Okay. Han kommer alltid i tid. Alltid. Ingen av oss kommer alltid. Nej, det var en kul fråga. Men ni var nästan i tid idag. Det var ju skitbra. Ja. Sista frågan. Han har legat med Carola Häggkvist. Nej, vad taskig. En gång så fick jag en fråga. Jag skulle upp där på Norra Brunn. Då var det så här: kan du snabbt sticka ut till Carola Häggkvist? Och lik? Nej. Jag fick, så här, hon har någon fest. Hon bara, Carola Häggkvist behöver någon. Kan du ta det? Alltså, hon behöver någon att ha fest med. Nej. Någon som är skojig nu på hennes fest. Ja! Jag tar det. Jag kan inte. Så jag har inte. Nästan. Det hade varit roligt. Tänker jag att då hade du kunnat svara, peka på dig själv då, efter den. Ja, men det, jag har aldrig träffat Carola Häggkvist. Nej. Hon verkar jättetrevlig. Ja, absolut. Hon sjunger hon har så avslappnad. Hon sjunger jättebra. Hon har också så avslappnad blick. Ja. Mm. Alltså så att man känner att det kan vi prata i timmar om, eller hur? Ja, man känner sig lugn. Carolas blick. Här finns ett inre lugn, känner man. När man ser Carola. Det här är ironiskt. Ja, jag går vidare. Det är ironiskt. Ja, precis. Ni har ju också förberett någonting, ett litet, vad ska vi kalla det för, pyssel? Ett pyssel? Vad är det då? Ett coronapyssel. Vad är det? Måns. Vi ska visa hur man tillverkar sin egen handsprit. Okej. Okay. Ja. Är det svårt? Superlätt. Det är ganska lätt. Okej. Okay. Mm. Vill ni gå och göra det? Yes. Men du har inte tagit med dig, Claes. Ja. Ja, jag tar med mig. Det ska inte du bestämma. Nej. Så. Ni kan berätta vad det är för ingredienser. Ja. Okej. Okay. Här, Måns, du berättar så tar jag fram. Det här är teknisk sprit, T-sprit, som många kallar rödsprit, som vissa kallar det. Och det här är? Det är alltså en etanol som är 95%-ig och som man inte ska dricka för då mår man jättedåligt. Och man kan köpa på en vanlig bensinmack. Och det här är? Det här är, jag menar så här, det här är glycerol. Aha. Men det är den här spriten som är den viktiga. Det är den som förstör höljet på coronaviruset. Och glycerol kan man till exempel skydda sina gummistövlar med om man smörjer in gummistövlar. Ja. Men, generellt så är det bra att ha på gummi och så. Det skyddar gummi. Så är det. Vi går vidare. Tack så mycket. Vi håller där så länge så får ni, då börjar vi köra får ni labba vidare. Jag vet inte riktigt vilken kamera som finns där. Den där roboten tittar in i. Perfekt. Det är svårt i dessa tider att veta vad man ska göra för att inte göra fel. Vissa säger att man ska vara ute och stötta små företagare och så här för att inte samhällets ekonomi ska kollapsa. Andra säger att vi måste stanna inne för att isolera oss och isolera smittan. För att reda ut lite detta så har vi skickat ut vår alldeles egen knattereporter Tim ut på stan. Och nu ska vi se vad mannen och kvinnan på gatan har att säga om det här. Nu kör vi det inslaget. Jag kan egentligen fråga vem som helst här. Plastpåse.
Ah, de är såklart på köpcentret. Häng med in. Typiskt, eller hur, när man gett sig ut på stan. Tack knattreporter Tim för det. Vi ber vårt husband spela jingeln. Välkommen in nästa gäst! Och hälsar välkomna till Emma Hansson Lövgren! Hej Emma! Vill du ha lite bubbel? Hallå, hej. Ja, men gärna. Tack. Vad härligt. Emma, du är ju stupare och komiker och annat. Och annat, ja. Ja. Hur har senaste tidens kris påverkat dig? Jo, men allt kul, höll jag på att säga. Nej, men gig, stand-up-gig, de är ju borta nu. Yeah. Ja. Och det är tråkigt. Hur långt fram? Ja, men sommaren är ju fortfarande oviss. Yeah. Jag håller med Måns här om att det är det ovissheten som tär på en. Ja. Att man inte riktigt vet vilket, hur långt straff, fängelsestraff. Men jag jobbar ju även kommunalt, för jag är dramalärare på Kulturskolan i Lund. Mm. Så där är det business as usual. Är det? Ja. Vilka är dina, alltså vilken? Det är allt från 8 upp till högstadiet. Vad är man? 15. Okej. Okay. Där, allt däremellan. De stänger inte ner i första taget? Nej. Allt kan stänga ner, men inte Kulturskolan i Lund. Nej? Nej. Vad fint. Det är kackalackor och Kulturskolan i Lund som kommer att vara kvar. Precis. Det låter lite här från våra pysslar, men det gör ingenting. Bra. Det gör ingenting. Spännande. De blandar friskt. Okej, okay, så att man kan säga att yrkeslivet påverkar. Ja, men det har påverkat, men det är okej om man jämför med många andra som inte har några så här fasta inkomster. Just det. De som bara har uppträdandet och samlings... Ja, men som är egna för, som frilansar 100%. Mm. Jag är lite... Ja. Och sen så jobbar jag på en friteatergrupp också. Okej, okay. Där strömmar pengarna in. Där, som vi vet. Ja. Men som hade faktiskt säkrad ekonomi. Våren ut i alla fall. Okej. Okay. Ja, så det är bra. Det är långa perspektiv för en frilansare. Det är det verkligen. Hela våren ut, det är en månad till. Ja. Så vet jag. Ja, men, jag behöver inte pantsätta mina barn än. Det får man inte heller, tror jag. Men du, privat då, hur har det påverkat dig? Är det liksom... Hur det påverkar mig? Är du hemma mycket? Vad händer liksom med familj och... Ja, men vi har varit hemma också för att vi har varit lite sjuk. Frisk nu, helt frisk, så behöver inte... oroa dig. Så vi har varit hemma och det har faktiskt varit lite mysigt. Mm. Att var få, ja, det har varit härligt att vara myspisa. Jag hörde nämligen om ett par som hade gjort slut men blev ihop igen för att de hade liksom karantänat ihop. Ja. Det är ett fint exempel. Men om man spekulerar lite i vad som ska hända, tror du att det kommer bli massa nya barn? Blir det en barnkull eller blir det liksom en våg av skilsmässor ifall vi går in i så här tung karantän som alla andra länder har? Det beror väl lite på hur lång tid man har varit ihop. Alltså, tänker man är så nykära och så kanske det blir jättemycket. Då blir det mycket. Mycket barn, kanske. Ja. Mm. Att man gör mycket barn. Ja, just det. Om jag hade fått sätta mig i karantän med min egen familj så hade jag kanske ändå hoppats på att det skulle bli en sladdis. Min man säger, han är här. Han sitter där och spelar Det står pianist på hans tröja nu, för han har också blivit av med gig så att han vill liksom, så att han vet vem han är. Jag är en pianist. Det är superbra. Behöver ni pianist så sitter den så där. Så sitter en superbra pianist där borta. Ja, om du släpper ut honom. Precis, men han vill inte ha en sladdis. Så vi får se. Jag hoppas att vi inte behöver, så att det blir ett bråk och det... Och det slutar blir skilsmässa. Det hade varit jätte. Istället. Nej, det hoppas vi verkligen. Sladdis eller skilsmässa. Det är antingen eller. Det är antingen eller. Mm. Nej, jag håller med. Du, när allting nu har stängt ner så här, eller allting men mycket i samhället har stängt ner. Skål, ta en liten klunk. Ja, skål. Mm. Så skulle man ju kunna tänka sig när det drar igång igen, att vi bara bestämmer vilken värld vi vill ha, så släpper vi upp de industrier och rörelser och tankar som vi vill ha.
Och så, så skapar vi vår drömvärld. Nu har vi världens läge, eller hur? Ja. Hur skulle din drömvärld se ut? Alla tråkiga jobb är borta. Det ska vara bara, jag tycker att det ska vara som ett sånt härligt Christiania minus knä. Jag är ju helt för mot, inte för knä. Du sa för. Jag sa, men jag är såklart mot mina barn. Kolla också mina svärföräldrar. Jag håller inte på med sånt. Nej, men jag tycker om den här fria, alltså kreativa världen. Att man bygger. Ja, men en värld som är fylld av Valle. Man bara bygger sitt hotell. Cirkushotell och båtar och hej. Nej, men jag vet inte. Jag tycker att jag hoppas på att vi kommer att faktiskt så här humanitet, jag kan inte säga det ordet ens, men det här med medmänsklighet och så, att det liksom får ett litet att kollektivet blir starkare. Yeah. Ja, jag låter som en gammal susse, men det det kanske det också, men det verkar ju vara från alla håll och kanter massa initiativ och folk som går samman och gör bra och fina saker för varandra. Alltså. Ja, men precis. Det är gött ju. Så jag tänker att det kan fortsätta efter. Din idealvärld är nära. Min idealvärld är ganska nära, jag hoppas det i alla fall. Ja. Alltså jag tänker nu på alla kulturarbetare som lider att efter denna kris så kommer folk vilja se saker live. Mm. Det tror jag man vill. Mm. Så det hoppas jag. Något helt annat. Är du allmänbildad? Nej, det kan jag inte påstå att jag är. Sådär. Eller sådär. Tycker du om att liksom, hävda dina kunskaper och åsikter mot andra? Tycker du om att torgföra dem? Absolut inte. Egentligen inte alls. Nej. Faktiskt. Jag är jättedålig på det. Jag är sån som säger jag tror eller jag tänker. Jag känner. Ja. Lite så. Du är ingen killgissare? Alltså jag är verkligen inte en killgissare. Motsatsen till killgissare. Okay. Mm. Men jag tänkte i så fall så passar det bra ju att vi leker leken Emma killgissar. Ska vi göra det? Ja, men absolut. Får vi en jingle på det? Det är ho! Jag sätter mig lite så här bredbent. Gör det. För att komma in i rollen. Halsa lite bubbel. Du Emma, nu måste du upplysa mig här. Virus, är det samma sak som bakterie? Eller i så fall yes! Yes. Ja, det är samma sak. Virus. Vill du utveckla eller är det? Jag kan säga så här. Beskrivning av virus. Det är ett mellanting mellan levande och död materia. Killgissar du eller är du säker? Detta är totalt rätt korrekt påstående. Okay. Det är ett mellanting mellan död och levande materia. Det är också en beskrivning på vilken småbarnsförälder som helst. Så det. Skillnaden, virus, de behöver levande celler. Som de bosätter sig i. Som de är som små, små parasiter. Jag har aldrig bara hört detta inne, men okej. Okay. Ja. Ja. Bakterier bara är all over the place. Bakterier all over the place. Klamydia är en bakteriesjukdom. Okay. Till exempel. Bara, det kan vara bra att veta. Jag tar upp det för att jag har läst säker källa att man har börjat använda klamydiatest för att coronatesten är slut. Kan man ta två flugor i en smäll? Okay. Bam. Alla kids som inte vet det här med social distansering som håller på med intima samspel. Så kan man testa sig för både klamydia och corona. Mm. En virus och en bakteriell sjukdom. Mm. Ja. Superbra uttämmande svar. Det sägs ju att djur, till exempel hundar, inte kan bli smittade av människor. Men samtidigt så sägs det också att smittan kanske kom från djur från början. Hur hänger det ihop? Nej, men det hänger inte ihop. Om du får killgissa alltså. Alltså det hänger inte ihop? Nej, det hänger inte ihop. Nähä. Så alla forskare har fel? Det kommer inte från djur? Ja, men det är ju så här att virus, det är inte så att de ser att det är så här, det här är ett sött djur. Är du ett virus nu eller? Jag är ett virus. Nu agerar jag eftersom jag är dramalärare, så jag gestaltar. Vi jobbar med gestaltning nu. Ja. Nu är jag virus som säger så här, sött djur, nej. Då går inte jag och bosätter mig, bara mig in i det, i dina levande celler. Fult djur, fladdermus, myrkotte, kan de heter, söta, men skitsamma, med fula djur. Man äter allting i Kina, till exempel. Varför skulle man äta hundar? All mat som man äter i Kina kan man få corona av. Är du verkligen säker? Jag är 100% säker. Jag har aldrig varit, alltså, det här med att hundar inte kan få corona, det är bara för alla hundägare. Du är säker på detta? Som är så, min bästa vän...
Min okay. bästa vän ska inte sätta sig i karantän. Vem ska jag då gåsa med? Och det låter inte lågt, men du är säker på detta? Det, jag har aldrig varit säker på något. Alltså, lås in hundarna nu. Ja. Sätt dem i arbetsläger. Okay. Det är så vi leker. Emma killgissar, får vi slutjingel på det också, fast vi inte har bett om det innan. Tack så mycket för killgissningen, Emma. Varsågod. Vi har ju lite labbpyssel här borta. Hur går det? Ni ska tillverka handsprit. Hur tycker ni att det går? Jo, men så här. Vi har, det går bra. Här själva är det som ska tvätta oss. Och sen är det bara smaksätta den. Eller inte smaksätta. Nej, för man ska inte dricka den. Nej, nej, nej. Då har vi skurit upp lite koriander. Så vi tar i och så pressat en citron som vi också tar i. Och sen får vi blanda igen då. Och så kommer vi göra... Vi hörde lite innan att ni... Precis. Ja, vi återkommer till er om en liten stund när ni har blandat färdigt då. Yes. Ja. Vi är isolerade i Sverige fast det inte är ett eget val. Andra länder har slutit sina gränser. Det är fortfarande öppnare i Sverige. Men jag tänkte att vi ska kolla lite grann hur det är i Köpenhamn. Jag har en kompis som heter Maria som bor i Köpenhamn. Och vi har med henne på Messenger-tråd. Jag tror att det ska funka. Är du där, Maria? Ja, kan du höra mig? Ja, det funkar. Tekniken funkar. Yay! Kan vi få en spontan applåd för alla som har hjälpt till att koppla upp det. Underbart. Hur är läget, Maria? Det är gott. Jag har det gott. Jag vill säga att den första uge var okej, så blev jag lite skör, men nu är jag okej igen. Men första veckan var du lite skör. Var det för att du var sjuk eller för att det var tråkigt att vara hemma? För det var verkligen, verkligen tråkigt. Riktigt kedligt. Och jag inte såg någon människa. Så nu har jag sett lite människor. Men det är en märklig situation. Så jag syns det, nu har jag vänt mig lite mer till det, tror jag. Du har vant dig lite grann vid att vara hemma. Så. Ja. Men du, hur är det? Kommer du gå till jobbet på måndag? Kommer alla gå till jobbet? Hur är det liksom... buden i Danmark? Nu är det, jamen det är blivit förlängt till den 13 april. Vilket? Vilket? Jamen, vi går inte, alltså dem som kan bli hemma och arbeta ska bli hemma och arbeta till 13 april. Och skolorna detsamma. Okej, okay, så alla som överhuvudtaget kan ska stanna hemma och jobba till den 13 april? Ja, precis. Och skolor och barnehaver och så vidare är lukket. Finns det någon, vet du liksom hur stor del procent av befolkningen som är hemma hela tiden? Är det någon som har gjort någon uppskattning? Nej, jag vet att DSB säger att de har kun 15% av vad de normalt har av folk som reser med tåg. DSB är danska stadsbanan, alltså tågbolaget. Som... Ja, precis. De är nede på 15% av normalt. Så det är rätt många. Där är också tomt på gator och när man går ut. Ja. Det där med att det är tomt på gatan. Jag läste någon som hade skrivit att vissa trottoarer, alltså gångbanor, är enkelriktade för att man inte ska... Stämma det? Ja. Det är sant. Runt om söarna. Ja, runt om söarna har man valt att lägga ensrättning. Och så läste jag idag att det är också en park där man inte må löpa. Så hvis man är motionslöper så må man inte löpa i den park. Man må löpa i en annan park och där är också ensrättet. Så det är två städer där är blivit ensrättet. Enkelriktad jogging i en park. Ja, precis. Och så förbud i en annan park mot jogging. Men det är för att folk samlas ju på de små gröna arealer där är. Ja. Och så blir det tätt. Men när man är ute och går tur så går man och så möter man någon och så går de till sidan och så går man själv till sidan. Det är mycket märkligt. Men det fungerar, för ni har ju ändå övat innan på att aldrig gå mot rött. I Köpenhamn, precis, där stannar jag. Ja, jag syns alltså att svenskarna gör det lika mycket. I hvert fall i Malmö. Ja, okej. Okay. Jag syns inte, ja. Så kanske det är... Det plejer ju att vara... Om man är i Köpenhamn och det är någon som går mot röd gubbe så är det en svensk. Det är min spaning, men jag kanske har fel. Du, är det så att ni pratar i Danmark om den svenska modellen och att ni undrar hur det går och tycker att vi är knäppa i huvudet? Vi undrar oss över det. Alltså tänker vi om I vet något som vi inte vet. Har I en hemlighet? Och vi delar den. Ja.
Men jeg tror bare, at vi er lidt bekymrede. Eller, ja. Vi håber, at I træffer de rigtige. At det er det rigtige valg, I træffer. Fordi vores har været så drastiske. Men normalt, normalt sett så är ju liksom traditionella bilden, den nidbilden av svenskar och danskar, att svenskar är ordentliga och tar ansvar och följer regler och vi tänker strikt. Och danskarna, ni kör på och skiter i liksom konsekvenserna. Hur känns det att ni är de vuxna för en gångs skull? Det är inte så sjovt. Eller hur? Och jag tänker, det är inte alls kul. Från nu och för evig framtid må vi inte säga förbud Sverige mer. Nej. Nu är det jeres tur. Nu är det slut på det. Och jag syns det är lite svårt. Vi kan inte grina av det längre. Det är hemskt. Vi måste hitta helt nya saker att reta varandra för efter detta. Ja, precis. Vi måste finna några nya ting. Men vi har god tid till att finna på något nytt. Vi har mycket tid att spåna. Men du, efter 13 april förhoppningsvis då när karantänen är över, vad är det första du kommer göra? Men jag vet inte vad, alltså för det första så jag tänker inte det kommer till att vara normalt efter 13 april. Okej, okay, vi säger när allting är över, vad är det första när det öppnar och du får gå ut då? Rosé med en grupp människor och en god middag. Rosé. Nu är det sån ett människa i gången. Men rosé och en god middag på en restaurang, det låter fantastiskt. Det eller i den där parken där folk bara får jogga enkelriktat. Precis, sen, alltså kan ni bara löpa all vägen. Ja, du, jag hoppas att vi kan träffas och dricka rosé snart tillsammans. Det hoppas jag också, när vi öppnar upp igen. Ja, och då säger jag som man sa på 80-talet, på fjärnsyn. Vi ses, Maria. Det gör vi, tack. Ja, det var. Nu är det dags för Anders Måns att komma tillbaka till soffan och visa upp sin nya handsprit. Kan vi få en liten jingle på det, tack. Kan jag se det? Så. Yes, den är färdig. Vis upp den. Ja, så. Vad är kameran? Är det den? Där finns en. Där, titta. Men logga har vi gjort också. Där. Åh, vad fint. Ja. Vad står det för någonting? Det är glada gubbens arga salvasås. Som man kan ta. Får du prova här? Ja. Då har vi koriander och citron. Så, den är lite och glycerol. Så det aktiva det är ju spriten då. Och det här glycerolen, det var bara för att det skulle bli lite trögflytande. Ja, och så citron och, vad heter nu den kryddan? Koriander. Det var bara för att det skulle lukta gott. Det luktar supergott. Nej, det är inte lukt tv, men gott är det. Men det viktiga att komma ihåg är att man blandar ut denna. Slutprodukten måste bli minst 60% alkohol. Ja. Men den som man köper kan jag känna, den försvinner snabbare från händerna. Den här. Men tricket är att man ska gnugga den tills den har torkat, är det inte så? Jaha. Ja, då har den bäst, gnuggar vi tillsammans. Bäst verkan. Så. Man kan också känna det här glycerolen, alltså det där medlet som också finns i det yttersta på gummistövlar, att det också verkar på händerna nu. Det verkar också på händerna. Det är både mjukgörande och återfuktande. Nej, det är det inte. Men det kan man ju ha i då. Man kan ju ha i till exempel någon olja som återfuktar, kokosolja eller vilken jävla olja som helst. Men kom ihåg då att det måste fortfarande vara hur många procent mer? Det måste fortfarande vara 60% alkohol för att den ska göra nytta och döda viruset. Precis som Anders frukost. Vi tackar så för... What? Jag fattar inte. Det var det. 60% alkohol. Får kolla på reprisen sen. Ja. Vi tackar så mycket för det och hoppas naturligtvis att vi kan köpa glada gubbens arga salvasås i butiken. Så snart det här tokiga är över. Nu så är det ju dags för nästa moment i programmet och det är våran kompis Kristoffer Jonsson som har satt ihop ett corona-quiz. Yay! Välkommen Kristoffer Jonsson. This is corona-quiz. Ja, visst! Ja, tack så mycket. Hejsan. Hej. Anders, hej Måns, hej Emma, hej Valle. Är det bra? Mm. Ja. Det ska bli ett litet corona-quiz. Ja. Och jag har alltid undrat med Anders och Måns vem som egentligen är bäst av er.
Alltså generellt bäst. Ja, precis. Spännande. Så jag tänkte att vi ska, ja, du tror att det är, vi ska kolla vem som är bäst egentligen. Och därför kommer vi göra ett corona-quiz. Och Emma, du är med och är lite domare här. Yes, box. Ja, perfekt. Det här corona-quizet, det blir spännande. Det kommer gå till så här att det finns 7 olika ämnen här att välja mellan. Aha. Det finns då musik, det känner ni till. Aha. Mat, känner vi till. Också bekanta med. Aha. Båda de, Båda de känner du till. Alltså, detta på riktigt, mat, om jag inte vinner mat... Man kan inte laga en färdig påse sås. Så du har lite fördel på matfrågan. Ja. Ja. Sen har vi då lite specialkomponerade ämnen för just er. Ja. Fiske, som är lite Anders där. Absolut. Så skulle du ta den frågan, Måns, då är det liksom en fjärde i hatten. Jag gissar på gös. Okej, okay, ja, vi får se. Du har redan sagt ditt svar. Ja. Sen har vi svensk keramikdesign. Ja, det här är lite Måns har jag fått höra. Men jag är intresserad av antikviteter. Jag gissar på spisa ribb. Okej. Okay. Ja, det är jättebra svar där. Sen har vi humor. Det känner ni till också. Det är lite har vi provat? Ja. Har vi provat på. Med blandad framgång. Bollsport, fotboll till exempel. Exakt. Då har du koll på det också. Så den är en jättestor kategori övrigt. Oj. Den är då det är allt alltså det här kan inte vara med då. Annars kan allt vara med där. Ja, det skulle kunna vara ishockey. Då så kommer det gå till så här att jag kommer ställa vissa frågor så ska ni den som svarar snabbast alltså så här. Ni ska säga, det var inte jag att ni säger ert namn. Vi har sagt Anders, du säger Måns om du kan. Ja. Och så säger Måns Anders om du kan. För enkelhetens skull. För folk brukar inte kunna skilja er åt. Nej. Så. Och efter det här kommer det bli mycket bättre. Så ja, exakt. Så gör vi när ni ska säga snabbast. Mm. Och du är domare så du får vara beredd vem som säger snabbast. Liksom. Och när vet du om vi ska säga snabbast? Vad sa du? Berättar du innan om vi ska säga snabbast? Ja, och ibland är det inte det. Ibland är det något annat stort. Men jag berättar innan. Ja. Så får vi snart veta vem som är bäst. Ja. Ja. Perfekt. Valle, du kan hålla koll på poängen. Okej, vem ska vi... Du, domare, du kan få bestämma vem av dem som ska få börja välja ämne. Okej. Okay. Det är helt utifrån vem du kanske gillar bäst av dem. Ja, men nu tar jag Anders för att han sitter bredvid mig. Du tog Anders. Ja. Då får Anders börja välja ämne helt enkelt. Ja, svensk keramikdesign. Du tar alltså Måns ämne. Ja. Det är liksom, ja. Det är taktiskt. Ja, jag ska ta fram min lilla lapp här så att allt blir rätt här. Okej, då gör vi så här. Här är det så att man ska skrika snabbast. Svarar man då rätt så får man ett poäng. Svarar man fel får den andra poäng. Ja, okej. Okay. Ja. Här kommer frågan på ämnet svensk keramikdesign. Vilken porslinsfabrik var Wilhelm Kåge konstnärlig chef för 1917-47? Anders! Det var Måns då som var först. Måns var lite snabbare där. Ja. Då får vi be om ett svar där. Gustavsberg. Det är rätt svar! En poäng! En poäng till. Men det blir rätt svar kan vi lägga ett C så bara. Rätt svar! Exakt. Det betyder, vad står det domaren? 1-0. Ja, 1-0. Jag hade gissat på Kosta Boda. Det var tur det inte du tar. Glasburk. Känns det skönt att du prickade din fråga där. Ja. Den är klar. Ja. Då är det du som får bestämma nästa ämne. Då har vi alltså tagit, då är svensk keramikdesign i tagen. Då tycker jag vi går rakt in på fiske. Okej. Okay. Kör min teknik. Då kör vi lite fiske. Ja. Då gör ni likadant igen. Ni skriker ut, du skriker Anders och du skriker Måns. Ja. Yes. Och då kommer frågan som lyder så här. Ska vi se. Jag hoppas ni är med där hemma också och skriker i sofforna nu. Det är snabbast. Ni kan gå in på Duo-appen och spela där. Ja, här kommer frågan på fiske. Vilken årstid parar sig abborren? Tyst, det är ju självklart. Dog Anders där, eller vad hände med honom? Om man är fiskexpert så är detta säkert något man borde kunna. Emma, du är ju jätteduktig på fiske väl? Kan väl gå in Måns! Ja, jag säger att det är på sommaren. Det är tyvärr fel svar. Det är tyvärr fel svar. Det betyder att det blir ett poäng till Måns som leder med 2-0. Lägg ett C! 2-0. Ja, tar vi ett C. Vad säger domaren? Det är att de parar sig på hösten. Det var inte det du undrade. Enligt internet så parar de sig på våren. Så det är Emma killgissar, så det är okej. Emma killgissar, men det är bra. För att då måste jag fråga, är att de leker? Är det samma sak som att de parar sig? Det är samma som att de parar sig. Då är det på våren i så fall. De leker alltså på våren. Då ligger du under med 2-0, Anders. Jag trodde att det var annorlunda med just abborren. Alla fiskar leker ju nästan på våren. Är det så? Ja. Jag trodde det var en kuggis. Förlåt. Vi har klarat av fiske och vi har klarat av keramikdesign. Nu är det Anders tur att välja igen här. Mat tar vi. Ja, då har vi en liten... det är fortfarande att ni ska skrika. Jag har väl lite grejer med mig här. Är ni beredda? Ja. Då undrar jag, vad är detta?
Oj, Anders, Måns. Ja. Ja, men är det är väl en kålrot, va? Ja, det är rätt svar. Det är en kålrot. Du får den också. Det kan man göra om man är vegan, så kan man göra julskinka av det här. Va? Alltså det blir ju inte skinka, men det blir något som liknar julskinka. Kålrot. Du... Smaskens. Låter verkligen gott. Ja. Det var ju det du sa innan, att du skulle ta matfrågan. Ja. Så det gjorde du. Och det var skönt för matchen också, eller hur? Ja. Nu är det lite jämnare. Nu är det ju 2-1. Vad står du nu exakt, domaren? Måns leder med 2-1, just det. Spännande. Vi har fyra ämnen kvar. Också jättegott att blanda i lite kålrot i en vanlig potatismos. Ja. Det kan man också göra. Det var lite matigare på något sätt. Och det var en billig, kan jag säga också. Jättebilligt. Som det här, lätt att odla också. Jättelätt att odla. Finns inga nackdelar överhuvudtaget. Nej, den är lite tråkig i längden. Kålrot, då vet vi det om kålrot. Vi har fyra ämnen kvar. Vi har kvar musik, vi har kvar humor, bollsport och övrigt. Vad tar du, Måns? Jag tar musik. Jag hoppas att det blir en musikfråga. Ja, det har du rätt. Det är rätt tänkt där. Musik, jag tar musik. Då ska ni inte skrika ut namn. Det är frågesport. Och jag ska välja fråga. Jag vill ämnet musik. Jag hoppas det blir en musikfråga. Precis. Det blir det. Då du lyssnar ordentligt. Men nu ska ni inte skrika, utan nu vill jag att ni ska liksom, var och en efter varandra ska ni visa något för mig. Nämligen så här. Hur låter musik? Hur låter musik? Ja, då börjar Bans. Dan dan digidi bam bam bidi bidi bam gigidi gang. Men visa, du lät ju musik. Ja, alltså, visa hur låter musik. Musik är det, alltså musik är det, hur man ska visa hur låter musik. Ja, eller du kan berätta eller göra som Måns gjorde. Ja, men det alltså det här är en rolig meme på gång här, tror jag. Att den är liksom så, att den är lite så här. Ja, det är lite mer så. Lite olika svar då, får man säga. Jag tycker att vi har en vinnare. Nej, men vi kan få facit först. Hur låter musik egentligen? Det var lite likt. Det du gjorde, Anders, var med Gilbert Grapes lillebror, tror jag. Men det var ju mer gestaltning. Det var det man frågade efter. Kan du gestalta musik? Om man hade elever, dramaelever, så hade jag ju gett honom högsta poäng. Men du är dummare. Jag är dummare här. Jag förstår. Jag ger Anders rätt här, för att jag tyckte att han var fantasifull, kreativ. Nej, Måns var lite... Ett avsvar. Hur låter musik? Jag visste inte att man skulle vara fantasifull och kreativ. Om ni hade informerat mig lite bättre innan tävlingen startade, så hade jag kanske kunnat ge adekvata svar. Ja, okay, men nu står det i alla fall 2-2. Två lika står det. Då får vi ett se där. Jag är jättefantastisk. Nu börjar trummisen bli uttråkad. Marcus har bäst lopp på koklockan så mycket. Okej, det står alltså två lika. Jag tar övrigt. Du tar övrigt. Okej, är ni beredda? Då gäller det att skrika snabbast. Vad heter Belgiens näst största stad? Anders! ger vi rätt för det? Ja. Näst största, är det inte skämt? Nej, det är tyvärr inte skönt. Den är svår. Vi gör så här, eftersom båda gav varsitt svar som var felaktigt, för det var inte rätt, Måns. Så tar vi en annan istället för övrigt. Vi tar en annan. Vilket är svenska riksdagens minsta parti? Måns. Ja, jag räckte upp. Ja, men det är precis. Men det är men faktiskt Anders där. Ja, men alltså just nu eller... Just nu, efter förra valet, ja. Jag har efter förra valet. Ja, precis. Ja, hur gick det egentligen? Jag tycker att det killgissar lite för sakta. Jag säger att det är Folkpartiet. Men det är fel, så det blir en poäng till Måns. För det är Miljöpartiet som gjorde ett sånt dåligt val. Så vi kan få ett se där. Ja, vad står det? Vad är ställningen? 3-2 till Måns. 3-2 till Måns. Yes. Anders, ge inte upp. Det finns fortfarande några kategorier kvar. Ja, just det. Vi har kvar två kategorier. Vilken var näst största staden? Antwerpen. Diamantstaden. Ja, precis. Vilket ämne vill du ha, Måns? Det finns kvar humor och bollsport. Det med humor är jag inte så bra på. Bollsport. Bollsport, okej. Då är det dags för lite bollsport. Då ska Emma kasta lite boll. Nu ska hon få kasta boll. Och det går till så här att Emma ska kasta en boll i Valles huvud. Ja. Och ni ska gissa hur många försök hon behöver. Så ni får skriva på varsin...
Siktvisiren är slut i hela Sverige. Ja, ska ni kasta bollar på mitt ansikte? För att Wall har väldigt lite huvud, så det är ganska svårt. För att få en träff. Men jag är riktigt bra på det. Vänta. För att få en träff. Ja, hur många försök tror ni hon behöver? Du förstår gentemot den. Där är ganska lagom, tror jag. Vänta, innan de ska först skriva. Har ni skrivit? Nej. Okej, kan man få någon virvel eller något här? Är det underhand eller överhand? Så ja, precis. Ja, får vi se. Underhand eller överhand? Har du skrivit, Måns? Ja. Ja, får vi se. Och Valle sitter still. Ta av glasögonen, Valle. Ta av glasögonen. Kör. Vad är det enda som skyddar mig? Ska jag förstöra? Nej, men ta av glasögonen. Ska jag förstöra ögonen? Det vackraste jag har. Ja. Nej, ett försök var det. Här tar vi nästa. Kör på. Var det en träff? Den studsade upp? Det var Axel studs upp i öra. Axel örat. Nej, det var ingen träff. Ta en till. Det var ingen träff. Han kom en bandyboll. Nej. Var det ingen träff heller? Den då? Nästan. En till. Nej, är ni fortfarande med i gamet? Då tar vi vem som är närmast. Ja. Ah! Var det näsan? Nej, det var hakan. Var det hakan? Då var det hakan. Då är det en träff! Och hur många försök var det? 6 försök, va? Ja, något 7. 7 försök. Då kollar jag vad det står. Vem är närmast? Först har jag skrivit 2. Och sen så stök jag över det. Och sen skrev jag 6. Men när skrev du 6? När hon har kastat 5. Okej, det var ärligt. Och på din står det 2. Ja. Då blir det varsin poäng, för då är båda lika nära. Ni får varsin poäng. Ett seger! Han körde över. Ja. Bra jobbat, Emma. Tack så mycket. Tack. Vad står det? Det står nu 4-3 till Måns. Okej, och den sista frågan är värd 2 poäng. Oj! Ja. Snyggt. Eller hur? Ja. Det är så vi har gjort. Och då blir det ju humor. Aha. Det kanske kan passa att vi slutar med humor. Som vanligt så skriker ni ut namnet när ni tror ni kan. Jag kommer läsa en vits här. Och om ni tror att ni kan punchlinen. Åh, det här ska bli roligt. Ja. Här kommer vitsen. Det blir en Bellman-vits. Bellman och kungen var ute och red. Plötsligt släppte kungens häst en brakfis. Hästen fes! Hästen fes! Skrek Bellman. Tyst, sa kungen. Vad sa Bellman då? Vad sa Bellman då? Ja. Tyst, sa kungen. Vems häst fes? Vems häst fes? Vilken kung var det? Nej. Alltså, nej. Jag vill ha upplägget. Alltså, jag minns inte vems av hästarna som fes. Bellman och kungen var ute och red. Plötsligt släppte kungens häst en brakfis. Hästen fes, hästen fes, skrek Bellman. Tyst, sa kungen. Den är svår. Ska det vara roligt eller är det mer tänkvärt? Det ska vara ganska roligt. Jag kan säga att liksom, det är ledtråd, men det kungen säger där. Tyst, sa kungen. Till Bellman. Till Bellman. Ja. Och då sa Bellman. Jaha, då sa Bellman. Då sa Bellman. Nej, är det så att man får minuspoäng om man gissar fel? Ja, då vinner han om du gissar fel. Ja. Jag tänker inte gissa. Okej, jag tänker inte gissa, men då vinner han precis. Anders, du har all chans att gissa här. Ja. Men då vinner du ju. Tyst, sa kungen. Måns. Och så, då sa Bellman. Det var jag. Det är ganska bra, men det är tyvärr fel. Så här ska det vara. Hästen fes, skrek Bellman. Tyst, sa kungen. Nej, högt, sa Bellman. Ah! Ja, där hade vi den. Den är rolig. Den är ganska rolig. Det är inte jag som har hittat på dem. Nej, men den är rolig. Detta betyder att vi har en vinnare, den som är bäst av er. Det är Måns som är bäst! Och då har du vunnit. Papper. Äntligen kan jag bajsa. Ja. Nu kan du gå hem och bajsa, Måns. Tack så mycket för det, Kristoffer Jonsson. Jag visste att ner i soffan på behörigt avstånd om du vill. Jag visste om det här innan.
Du kunde den här vitsen. Du kunde den här vitsen. Du visste att Måns skulle vilja att han var bäst. Nej, men vadå, om man vill ha hjälp av någon i en svår situation, då ska man vända sig till Måns, inte till mig. Så du blev inte chockad över resultatet? Nej, jag blev inte chockad över att jag skulle få tennisbollar i huvudet. Det hade inte jag förberett. Du såg så rädd ut att jag inte fått, annars hade jag ju annars satt alla, satt en, såklart, alla rakt i. Men det är också så att Måns vann, men vem går hem med en kolot? Precis. Det är jag. Precis. Vi ska börja runda av det här programmet. Nu tittar jag i den kameran. Jag hoppas att det är rätt. Vi tackar så jättemycket för medverkan. Anders Måns, Emma Hansson, Lövgren och Chrissy Jonsson. Vi ska också passa på att tacka vårt husband Riskgruppen. En applåd för dem. Mycket bra. Och jag har ju önskat en låt av er. Jag har önskat en låt och bad dem spela den i reggae-tappning. Så här kommer de. Husbandet Riskgruppen! Everybody was kung fu fighting. In fact, it was a little bit frightening, but they did it with expert timing. There was one Chinaman from Chinatown. They were chomping them up, they were chomping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew. From a reaching to a slip, and kicking from the ring, everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they did it with expert timing. Yeah. There were Funky Billy Jean and little Sammy Chong. He said, here comes the big boss, let's get it on. Took a bow and made a stand, started swaying with a hat. Sat in motion, make me skip. Now we're into a brand new trip. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they did it with the expert Riskgruppen i världens första sändning av Corona TV på fredag klockan 19 så blir det en ny sändning av Corona TV. Kanske blir det fler än så, kanske inte. Jag hoppas vi ses. Tack så mycket för att ni tittade. Puss och kram och krama varandra i trafiken. Ja.